strax landa. Säg en allaning så skulle vi vilja passa på att gratulera ett födelsedagsbarn ombord. Det är Erland Josefsson, plats 17B, som fyller 50 år idag. Välkomna till Lanzarote. Och vi hoppas att ni är nöjda med den service vi har kunnat erbjuda er här idag. Vi vill avsluta den här flygningen med att önska er en riktigt behaglig, mysig och trevlig semester. Och vi hoppas att ni får riktigt mycket sol. Välkomna tillbaka igen när det blir dags för det. Thank you.